Jag känner liksom bara att... Hej hörni, tunnelbanor. Vad som kan hända på vägen till tunnelbanan, alltså på vägen in i tunnelbanan och på tunnelbanan, är det finns så groteska, irriterande saker som kan hända. Kör en liten lista. Vad är grejen med att när dörrarna stängs så tror fortfarande folk att de kommer hinna? Så de springer och riskerar sitt liv för att hinna in i den där jävla tunnelbanan. Så de riskerar sitt liv genom att sticka in typ sitt ansikte så här när dörren stängs. Och bara, jag hinner! Man, nej lilla du, du kommer dö. Och så ser man hur de springer och bara hoppar in. Man bara, är du sen till någonting undrar jag? Har du tänkt på hur mycket man kollar på dem där? När de springer, det är så här, alla som sitter i hela tunnelbanan kollar ju på den som springer in och försöker hinna. Det är alltid lika kul att se om de hinner eller inte. En så jävla irriterande sak är att man har fötterna på ett säte. Lovisa, man får inte ha fötterna på säte! Alltså, nej jag vet det, men fan, ingen följer de där jävla reglerna. I alla fall, man sitter där, man kanske har, alltså, inte skitiga skor alls. Och man bara lägger fötterna på. Man sätter, man inte så här trampdyn eller så här tramp där under foten, utan man bara lägger benen på sätet. Så kommer det alltid någon jävla tant eller gubbe som bara ta ner fötterna. Och man bara du ska inte ens sitta där. Du sitter där borta. Varför alltså som bara alltså vad nej. Nej. Eller när det kommer fulla människor. Ett helt fullt gäng som har druckit lite mycket den kvällen. Kommer och sätter sig sätena bredvid en. Och bara skriker. Alltså man vill hem på kvällen, man har headset. Och man hör dem igenom sitt headset. Och de bara skriker och... Ja, och har sig. Alltså man... Man liksom, man orkar inte. Och så är det någon som bara... Tjejen, tja! Så här. Ursäkta, jag sitter här med musik, jag vill hem. Skit ner dig. Och så skiter de in i sig också för de är så jävla fulla. Och så spyr de ner hela tunnelbanegolvet. Va? Ja, det gör de. Och det är också irriterande när man sitter så här. Man sitter så här och så är man i en tunnel i tunnelbanan. Så kollar man ut genom fönstret. Då ser man ju så här spegeln, spegelvänt. Så ser man att personen framför en sitter och kollar på mig fram så här. Alltså bara fram. Jag ser det i spegeln liksom. Att han kollar på mig. Bara, lilla du, jag ser att du kollar på mig. Och så är det någon så här äcklig gubbe också som bara menar för livet, menar för livet. Shit, shit, shit. Det är också jävligt irriterande med trånga tunnelbanor. När de är så här trånga så in i helvete. Man bara står så här nära någon och så hela tunnelbanan bara... Och man ser hur alla bara ramlar ihop till en klump. Man bara, oj, där gled ditt hår in i mitt ansikte. Ja, ja, gud vad trevligt. Nu kommer det tycka jag är jätterespektlös. Men jag hatar det här och jag måste bara få säga det. Man sitter där, har musik i öronen, typ på högsta volym. Så kommer det något litet band in med typ så här dragspel och fiol och någon liten trumma. Kommer de in för de vill, så spelar de lite trudelutt för de vill ha pengar alltså. Så går de runt där efteråt och bara samlar in så här. Så är det ingen som ger ändå. Och så liksom man har på högsta volym men man hör ändå den där jävla lilla orkestern. Står där i typ 3 stationer och man bara sluta spela. Man blir så här. Ja vad fint. Ni spelar så jävla dåligt. Jag hatar er. Kan ni gå ut härifrån? Ja. Ni är så jävla dåliga. Ni märker att jag är på jävligt dåligt humör. Fast det är typ i alla mina videos. Det är alltid något jag klagar på. Jag har lite... Jag vet inte ens vad PMS står för. Så känner jag just nu. Alltså mina humörsvängningar går ju upp och ner hela tiden. Så jävla jobbigt. Hejdå. Det där, mina vänner, det var lite fejktårar. Eller? Turn down for what?